Eminems svärsyster Dan Scott har hittats död i sitt hem i Detroit. Enligt sajten Radar Online ska 40-åringen ha dött av en heroinöverdos. För bara några månader sedan skrev hemsidan att Dan Scott kämpade mot sitt drogmissbruk. Dan Scott är tvillingsyster med Eminems exfru Kim Mathers. I sin ungdom flydde Dan Scott hemifrån och flyttade in hos Eminem och hans mamma tillsammans med sin syster.